Espresso. Ristretto. Ja, varför inte? Ja, liten stark kopp. Får se hur det här smakar. Åh nej. Jag har blivit förkyld. Oj, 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 oj. Det här är inte bra. Oj, oj, oj. Nu hoppas vi att det går över snabbt. Axel kom hem i helgen och blev sjuk. Riktigt sjuk. Och sen började jag känna igår kväll. Så att nu, vad jag än har sagt om de här sista dagarna, vi tar bort det bara. Jag vet inte ens vad det heter. Jag måste skala ner bara för att få upp en video. Så vi tar det därifrån. Det var kaffe, espresso. Kände ingenting av smaken. Som tur var så var det så lite, så att det gjorde varken till eller från. Ja, espresso har jag druckit förut, fast det är inte min kopp te, så att säga. Oj. Oj, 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 gör jag av med ett paket. Det är en sjö av pappersnäsdukar nedanför min säng. Vad står det här? Det står 20, 21, 22, 23, 24. Ja, det är 5 dagar fram till julafton. Alltså, min plan har ju spruckit helt. Jag sa ju att jag skulle, ja, strunt samma. Min plan har helt spruckit här nu. Jag hade ju tänkt att jag skulle förbereda mat och sånt där fram till jul. Julpynta kanske, men det blir ingenting gjort av det. Jag kan inte ens tänka. Det här är egentligen mer än vad jag orkar. Men nu kör vi. Vad var det för datum idag? 20 var det. Då kör vi. 20. Oh, det är en tunna med Label 5. Vad är det för någonting? Är det whisky? Label 5. Whisky. Nej, jag vill inte ha det. Jag vill inte ha det. Det känns liksom jobbigt för min kropp. Hoppas ni mår bra i alla fall. Ja, som tur är så orkar jag inte tänka längre. Vi får väl se här om jag blir bättre så att jag kan åtminstone göra någon typ av plan B eller plan C här nu inför jul. Eller inför julafton. Lägga ut lite grejer till mina döttrar till exempel. Här har vi Alfa 20. Känns som en läpppenna eller ögonpenna. MAC Extended Black Giga Black Lash Mascara. Jaha, minsann. Här kom mascaran. Ja, men det här är ju ingen full size för den var så himla lätt. Det är 5,7 gram. Mascara brukar ju vara. Kan de vara 20? Men vad fin den var. Jag har ju inte testat den här, så den här blir ju jätterolig att testa. Ja. Vi stoppar tillbaka den här och sen så kryper jag ner i sängen igen. Nu hoppas vi att det här går över snabbt så att jag är på benen. Hej då.